kan återuppliva honom. Jag återupplivar dig, var snäll nu. Men det är ändå ditt fel. Det är ditt fel att de har hunnit ta honom. Det är så jävligt. Okay. Ja, men jag med. Men vi rör oss inte så det, vi skrattar. Skratta inte nu. Jag tror det. Du, filmar du? Det var ditt fel att vi inte hade återupplivat honom innan de gjorde det. Jag återupplevde dig, var snäll. Nej, men det var ditt fel. Jag kryper ut. Vi gör inte om det så. Vi gör inte om det så.